Nej, men vi har hunnit, hörru du. Hon är bara 8 i. Så vi har precis hunnit. Så fint. Den kommer genom sängdörren. Ja. Nu slår den per automatik. Det här är långt som den jävla. Här ska vi gå. Ja, där. Ekonomichefen där. Ja, jag tror det. Det gör han. Du tror att jag ska hänga med på mötet. Va? Du tror att jag hänger med på mötet. Men det gör du inte. Nej, jag har ryggen upp mot. Så. Men jag tror att han sitter där. Jag tror, ska du komma in? Ja, vi ska lämna dokument till honom. Kom, häng ner. Sitt här. Och det här konceptet kan innebära att vi ska 50 bostäder. Nej, det här är på svenska. Ordförande, ledamöter och påhörare. Jag håller med dig, Göran. Det är något vi pratar om i byggandet. Kom nu. Verkligen. Det är jätteviktigt. Det går inte. Kommer inte riktigt att hem. Kommundirektören. Nej, men han borde vara där. Jag har gett dokument redan. Jaha. De satt bakom oss. Ja, bland dig. Ja. Jaha. Gjorde de. Hej, hej. Så det är avklarat. Vi kan... Ändå fattar jag ju inte. Det är uppe. Det går fort ibland. Nej, men du ska lita på mig. Ja, men jag kan inte prata med honom när jag är där inne. Nej, men du ska lita på mig, Lars. Ja, ja. Ja. Jag försöka, det är inte så lätt. Men sen där hade jag också en gång i tiden, fast den var blå. Den är fina. Den här norska koftan, menar du? Ja.
Och vad har vi? Jag ser bara Radio Haninge kvar. Vi kan ju sitta här en stund och säga vad vi har gjort i varje fall. Mm. Tyvärr så har jag ju överlämnat nu papperna alla. Men, så jag kan inte visa dem i videon. Nej. Men i varje fall så är det ju bra att vi kommer ihåg vad vi gjorde idag. Ja, det kan vara mycket bra. När vi verifierade dem. Jaha. Så vad var det vi skickade in till dem? Vi skickade in Alice i Underlandet och Sagan om ringen. Och så lösningen på hela problematiken. Ja, men det var en fin sammanfattning av det hela. Ja, mycket bra sammanfattning. Och hur stor belopp var det? Kommer du ihåg vad det är vi... Ja, det var bara några miljoner vira som de fick. Nej, det stämmer inte, Larsson. Men det är klart, du är inte kassör i banken. 700 miljoner lira, var det? Nej, det var ju 9 miljarder, 999 miljoner. 999 World Indigenous Rooms. Vilket blir 99 i säck, i svenska kronor, 99 miljarder. Ja. 999 miljoner. Om man ska försöka göra en jämförelse med den nuvarande valutan i Sverige så är det ju så. Men den tillhör ju alltså det här påvliga konspirationen mot mänskligheten. Så att det måste befrias, den svenska kronan i så fall, från det här sammanhanget. Och det har vi gjort nu då. Nu har vi gett Haninge kommun chansen att bli ett sånt här litet gott samhälle och sätta fart på ruljangsen. Det har vi verkligen gjort. Och vi har gett dem nu 90 dagar, va? Just det. 90 dagar har de på sig att konvertera vår World Indigenous Runes till svenska kronor. Eller så införa dem som vir i Sverige. Och för det behövs ju att de kontaktar och skapar en riktig regering i Sverige. Jo, och det betyder alltså att det är bara liksom utgångspunkt här i Haninge kommun. Och sen måste Haninge kommun se till att det blir ändring uppåt. För det är liksom uppifrån hela skiten kommer ner, ramlandes över mänskligheten. Så att vi har den här dödskulturen som vi lever i nu. Och slaveriet. Precis. Och så vi hoppas att urfolksdecentralisering kommer att genomföras. Genom att Haninge kommuns 100 tilltalade tar kontakt med regeringens... Ja, det är frågan om det här med att ta personligt ansvar. Det är det som är skillnaden mot nuvarande situation där man liksom bara lyder order ifrån dödskulturen. Så att ska man ta personligt ansvar i och med att man är folkligt vald så är det här vi får börja. Och nu måste du beställa tid hos de här kommunfullmäktigeordförande, så han är riktigt insatt i hur allvarligt det här är. Så att det inte liksom bara är någon som har Nisse i Hökarängen som har försökt att komma med någon bra idé. Utan att det här är verkligen nu allvar. Det är fullt sedvanerättsligt upplagd rättegångsprocess med ett rättsligt handlingsväg. Jo, men om inte de vill välja det här och lösa Sagan om ringen och Alice i Underlandet så finns det ju ingen som har möjlighet att ställa dem rättsligt till ansvar. Så det man måste ju få de folkvalda med oss. Ja, men det är ju inte Alice eller Saga, för det är ju våran Östersjö urfolksting. Och vi är ju Gotlands diarker, det vill säga Conleif
och Konna Ditta av Östersjöväldet, vilket är jag. Och Leif, det är ju Kon som bor i Bruzaholm. Bruzaholm, ja. Ja, och måste... det här är ju Lars. Lars Rutger Solstråle. Ja, det är det. Den vise läraren. Ja, men nu är det i alla fall så att du har träffat kommundirektören och det är ju bra. Men nu måste du beställa tid hos kommunfullmäktiges ordförande. Ja, det gör vi. Men sen ville jag bara avsluta och berätta vad vi har begärt då. Vi har lämnat in tillbakadragande order att dessa kommunanställda folkvalda ska omorganisera aktiebolaget Haninge kommun till ett kooperativ, medborgarkooperativ. Eller gylle, Haninge gyllet till exempel skulle det kunna kallas. Ja. Så som det är i urtider. Men du vet, det är vågat av dem att göra det om de inte inser allvaret i situationen. För du vet hur det gick för de tre O-na på tv som sa aktiebolaget Sverige och så. Olivekrona, Orup och vad heter han nu då? De fick sparken över natten på en tv. Fast de var så kända. Så att det är ett pris man riskerar att få betala om man gör något mot den här världsordningen. Ja, för vi gör ju det här hjärtligt bara därför att vi har ingen som kan ge oss sparken. Ja, de kan ju mörda en förstås om man blir precis som den där. Men Kennedy och andra. Men jag tror att de har ingen anledning att mörda oss. För vi har ju gett dem ännu bättre villkor än vad de någonsin har haft. För var och en, även de som har mördarjobb, har 14,3 miljarder vir i aktier i Östersjöväldet och Gotland. Så det är det ni egentligen... Jo, kommer att kunna disponera. Det är också en fråga om att skapa insikt om det här hos de många människorna. För annars är det så att de kanske inte vill ha det. Men det kommer att kunna disponeras bara ifall ni lär oss att vara ansvarsfulla och kärleksfulla och kunniga. Kunniga. Ja. Men jag avslutade inte riktigt det här vad jag började med. Mm-hmm. Det är just att... Så vad det order vi har gett våra kära folkvalda och alla andra Haninge kommuns anställda är att det här aktiebolaget ska omorganiseras till ett kooperativt eller förening som ägs av medborgarna. Och dessutom ska... För att kunna använda våra oxa som är urfolkspeng så ska ju Haninges anställda ta kontakt med regeringen. Och där ska man finna riktigt folket trogna medlemmar. Inte de olika aktiebolagens departementets anställda som är bara korporativa anställda i Påvens företag, businessföretag som är registrerade på Duns & Bradstreet, dnb.com och utbygg.de. Och efter man funnit dem... Det är viktigt. Ta det där en gång till så folk kan titta på datorn vad de ska leta efter Påvens bolag. Precis, så det är ju D som David, N som Niklas, B som Bertil, .com. Duns & Bradstreet, världsomfattande bolagsregister där alla commercial code, betalande, skattebetalande till påvens maffia bolag är registrerade. Och det är många miljoner bolag, tiotals miljoner bolag. Alla världens bolag som vet inte att sån är den juridiska ordningen. Att
det bedrägeriet som genom registrering har skapats. Och den här juridiken som är väldigt gammal juridik av papal bulls från 1300-talet, som vi har också avskaffat genom decrees of, genom order av urfolksdiarker som har stängt alla romerska Vatikanbolags huvudkontor och alla deras proklamationer är nullifierade. Men jag fortfarande har inte hunnit säga. Så Haninges anställda tar kontakt med regeringssamvetsmänniskor som återskapar en riktig regering istället för det här aktiebolagen som alla departement är registrerade på Duns & Bradstreet, dnb.com och även upic.de i Tyskland. Kan ni ännu lättare se de här registren, för DNB måste man betala för att se, men på upic.de i Tyskland så behöver ni inte betala någonting. Upic, bokstaverar det? U som Urban, va? Mm. P som pappa, så I som Ivar, K som Kar. Mm. .de för Tyskland, Deutsch. Mm. Och så slutspurten för att vi ska kunna ha de här pengarna är Sveriges Riksbank. Jo, den gick ju förlorad tidigt. Det var ju hattarna som på sin tid insåg att det där var ett pyramidspel och nationaliserade Palmstruckska banken och gjorde det till en svensk riksbank. Men sen Gustav den tredje var på sin lilla Grand Tour och köpte en massa nakna grekiska statyer och blev skyldig så mycket så han fick lov att i gengäld släppa in det privata bankväsendet i Sverige. Sen dess har vi varit ganska hårt fångna. Men det värsta var ju nu, senaste 10 år, det har till och med helt officiellt förklarats som autonom verksamhet från regeringen, oberoende verksamhet. Och så vad vi har gjort, vi har gett kommunen urfolkspeng på cirka 100 miljarder svenska kronor. Och vi har gett kommunens anställda 90 dagar på att de ska finna en riktig regering i Sverige som är trogen folket och urfolket och medborgarna, som skapar avtal med Sveriges Riksbank som är giltiga för att underordna Riksbanken folket, så det blir konstitutionell riksbank. Ja, som verkställer. Återinföra en demokratisk ordning kan man ju säga. Som verkställer att all makt, all offentlig makt i Sverige urgår ur folket. Ur folket. Det gör vi. Radio. Var såg du det då? Hej. Du är urfolk. Ja. Vad gör du här idag då? Ja, jag lämnade 100 miljarder till kommunchefen. Ja, vad bra. Men kunde inte jag få 10%? Det borde räcka, va? Kunde inte jag få 10%? Nej, men du kan ju få mer. Du får skicka mejl till mig fast, vet du? Jag skickade mejl till dig. Ja, du vet som du är. Ja, jag vet. Men jag kommer skicka till dig ett mejl till och jag kommer be dig. Du sa att någon skulle läsa upp någonting, men det var ekonomichefen, sa du. Mm. Han gjorde väl aldrig det. Jag ringde honom och frågade, har du läst upp det där? Nej, det har inte gjort han. Jo, jag ringde du honom. Vad roligt. Vad gjorde du? Ja, vad roligt. Tack att du gjorde det. Han läste aldrig upp det. Men ändå, han fick ju det och alla fick ju det. Ja. Så vi håller på. Vi har ju vad är det ni håller på med? Förklara för mig som är så jävla dum i huvudet. Det är en metod hur vi ska återfå makten helt enkelt. Det är lösningen på sagan om ring. Och Alice i underlandet.
Det känns ju inte så aktuellt, eller hur? Det finns ju gammalt där på. Det är det som de håller på att distrahera oss med en massa elände och krig och sånt. Men det är ju verkligheten vi måste ta tag i grunden. Mm. Ja, men det är lite svårt att läsa in vad ni håller på med. Men nu, ja, du fick inte det här e-mailet jag skickade idag. Nej, det har inte fått. Jag har inte läst det. Ja, men jag ska skicka det till dig. Jag ska försöka komma ihåg det. Men okej, ja. Men där är det bra förklarat, ja, i tre meningar. För allt andra jag läste BP är ingenting utom. Jag förstår. Men här var det förklarat på tre meningar vad vi håller på med. Vi har gett 90 dagar till kommunchefen, finansekonomidirektören. Ja. Att ta kontakt med människor som låtsas vara regering. Och finna människor som verkligen vill vara regering. Ja. Inte bara leka regering. Och sen knyta avtal och återfå Riksbanken under vår kontroll. Vilka är vi? Urfolk, Sveriges medborgare. Ja, men det... Okay. De som fortfarande har samvete i regeringen, riksdagen och Riksbanken. Ja. Det är ju centrala ockupationsenheten. Skulle vara det. Ja, det är ju det. I grundlagen så ska de ha hand om pengarna, men det har ju bankerna tagit hand om. Nej, men det är ju inte ens pengar längre. Det är ju digitala flöden som privata maffior skapar. Ja. Vänta. Ursäkta, kan jag orda med dig? Hej, Bitta här. Vi har träffats. Ja. Vi har pratat. Ja. Vi har pratat med dig med mig. Ja, vi har pratat färdigt, tror jag. Tycker du det? Ja. Det var ju inte särskilt mänskligt. Ja, men jag tycker vi har pratat färdigt. Ser du? Och det kan du kosta på sig. Vem var det där då? Det var byggnämndens chef. Jaha. Ja, men han kanske inte kan höra så mycket. Jo då, vi ska ju bygga urfolksstämpel. Ja, jo, men det är väl inte dags för det. Först måste ju det andra gå igenom då. Allt går tillsammans. För de håller på att bygga massa konstiga saker på vår mark. Vem var den där killen vi pratade med först då? Han är väldigt duktig på att videofilma. Han har en egen YouTube-kanal, så han videofilmar alla politiska event. Så är det. Ja, men det är faktiskt så att man blir sårad när man blir så här omänskligt behandlad. Jag tror att han heter Sven Göransson eller Göran Svensson. Jag blandar ihop dem där. Jo. Men han är byggnämndens ordförande. Göran Svensson, tror jag han är. Och man blir ju sårad när man blir behandlad så här, alltså. Jo, men det... För de får egentligen inte svara så här. Ifall de inte skulle... För ifall vi haft våra medborgarrättigheter och urfolksrättigheter, de skulle inte kunna svara så till oss. Nej, då ja. Men det var då. Det är i så fall dåligt. Men det har vi inte. Vi är inte där nu. Nej, vi är fullständigt rättslösa i den här representativa demokratin. När man väljer ut folk som är bara lydiga och sitta och uppbära en elitlön då. Tänk dig att vara murare eller att sitta i riksdagen och tjäna pengar och få pension och allting efter det. Det är ingen som vill gå tillbaka till att vara murare igen, sen inte. Ja, men i varje fall, vi har gjort vad vi kom för att göra. Ja. Och kommunchefen var väldigt underbar. Och låg väldigt mänskligt. Och, var det en hon? Det var en han. Det är en ny kommunchef vi har. Och jag har lagt hans namn just nu, men i varje fall, tusen tack för det mänskliga leendet och må gudarna vara med oss. Jo, men de är mera tjänstemän, kommunchefen och oss.
Jo då. Det politiska ansvaret, utan de bara förbereder inom kommunen då olika. Du tycker att de har enklare uppgifter? Nej, men de är liksom, att vi säga, mera människor. De andra måste ju vara lydiga politiker. Mm. Och det betyder ju att de säljer oss människor billigt. Ja. Men just det var det jag inte förklarade, att byggnämndens chef som ville inte prata med mig, han har ju fått mycket väl förklarat att vi ska bygga urfolkstempel i Jordbro. Och det pågår bygge som har inget bygglov där på vår mark. Och det finns ett video där jag diskuterar det med honom. Se efter den videon. Kärleksfullt. Må kärleksfulla människor få bestämma i våra liv. Och må de vara visa och trogna urfolk. Och gudarna. Ganska tråkiga tillställningar. Nej, vi har politiker, har vi inget personligt ansvar, menar du? Nej, det har vi ju inte. Vi började med representativ demokrati. Sen behöver de ju bara hålla själva politikerna i skärgen. Det är klart, det är ingen som vill gå tillbaka och vara murare när han har fått en riksdagsmannalön. Vad håller de på idag? Var det något roligt? Nej, det blir andra grejer. Det är inget speciellt. Mm. Tack. Ordförande ledamöter. Nej, vi har lämnat in. Det händer lite tårstarka. Det är en del av den. Nu är det liksom hela Sverige en sorts dödsställa. Men förresten, vad heter du? Va? Vad heter du? Kai heter jag. Kai. Mm. Har ni tid att göra någon radioprogram om det som verkligen pågår? Anmälningar av fysiskt våld i skolan ökar. Ja, det beror på vad det vill, så att säga. Mm. Har du något e-post? Ja, inte till mig då, utan till chefen i så fall. Ja. Christer.olenmo. Oj, det var inte lätt. Är det något på också, eller är det Olen bara? Olenmo. Och sen? Radio Haninge. .se. Ändå är det inte det är han som kan svara på sånt. Jag har ju ett litet kvitto här där vi skulle kunna skriva. Om det nu går, det kanske inte är ingen riktigt skrivvänlig papper. Då spelar ju naturligtvis fortsatt också roll. I Haninge har vi två av polisens utpekade utsatta områden. Här finns en mängd riskfaktorer som kan leda till en bristande framtid. Åh, du hade en fin penna. Det skriver man ju med vad som helst. Vi har elever som har med sig kniv till skolan och väntar på sitt offer utanför skolans område när skoldagen har tagit slut. Christer Olenmo med O som rundcirkel, ja. Tack så jättemycket, Kai. Hej, hej. Ja, var det något mer du ville? Ja, det är nog om du känner någon mer som man kan tala med. Nej. Egentligen det som vi har lite tid. Kan vi gå och köpa tofflor? För Martin blev utan tofflor när jag gav dig dem. Yes. Tror du det? Ja. Att vi kan göra det? Ja, det gör du. Men jag har inte pengar. Nej, jag kanske har några. 150 spänn tror jag de kostar. Oj då. Jag har inte så mycket. Men då går vi inte dit.
Det är nämligen så att jag har spärrat mitt kort så att jag har bara några udda kort kvar. Ja. Var har de, säljer de tofflor då? Bakom det här huset.